Nej! Jävlar! Vad hon blev. Ta bort det bara en till. Vi hinner en till döpa. Oh, nice. Jo, eller? Mm. Nej. Nej, vad synd. Nej! Han. Bra. Han. Alla vill knocka den bollen dit. Ja. Oh. Nej! Nej! Nu då? Ja då. Grabbe. Till och med en... IS i kriset. Ja. Vadå? Nu är jag bort. Oj. Ja. Ah. Oh. Snyggt. Den där var cool. Han bara. Sida. Ja. Mm, känns bra att jag fick till det. Alltså, jag vet inte om streamen ser annorlunda ut när jag har en annan plattform igång. Ja, det blir lite annorlunda tror jag. Det är inte lika laggigt. Jag tog det! Jag tog det! Ja. Spelet. Vad är han? Spelet stängde av sig. Bra, tack Leve. Varsågod. Gaddo! Jag tänkte bara, jag tar booster och bara matar på. Du ser här. Aj, jag gjorde också! Ah, det här måste jag klippa sen. Aj, jag hörde mig! Ska vi göra det? Do it! Det här är kel! Det här är fucking kel! Ja, men kör på! Åh, oh, jävlar. Kör på, va? Find your master så länge. En hax på det här, eller? Report på det. Nej, men det är första vinsten. Vi vill ju inte bli nollad. Så vi tänkte bara, vi bara gasa på det sista. Lär oss bara, får ni köra resten. Gasa. Ja, men jag tycker... Det var fett dåligt av mig. Ja, nej, men det var bra. Snyggt. Nu smäller det. Nej, han... här kommer miss i bara. Det var blomsa i alla fall. Nu kommer jag. Ja. Nu vet jag sådär. Jäklar, här kommer du. Vad hände där? Se till när du gasar. Jag gasar nu. Nej, imorgon. Är på gula linjen fortfarande? Jäklar vad han drar höger vänster. Alltså han är helt sned. Ja, det går bra. Åh, flygande Jakob! Får du... Ben? Nu? Jag gasar. Det blir jättejobbigt för att... jag tror du gasar lite för mig. Ja, nu går han. Åh, 360! Det blir 390! Åh, alltså, oh, vad roligt! Hjälpa mig med fjället! Åh, oh, det kan jag, säkert.
Kanske. Vad hur? Säg hej! Jag gjorde det så jag fattade att det var med, men nu kom jag på att han... Jag ska säga det. Ja, den kommer snart att sprängas. Det börjar rika ur propellerplanet här. Propellerplanet? Vad här? Ska jag varma motorerna först, så att det blir som på riktigt. Okej då. Nu väntar vi. Robban, nu! Då kommer jag. Nu kommer utan sprängning. Nu får jag håller, försöker hålla så bra fast att möjligt. Satsa på hjulen nu. Woohoo! Nej. Hinner jag framåt, hinner jag framåt. Satan, inte lätt. Nu mål. Tack för mackan. Japp. Det var jäkligt bra nu. Ja, just det. Okej. Jag tror han har rotat förbi. Nej, han är på... Han är på Robbas fart. Snyggt. Vad där? Jag blev bara kikskjöld här. En mot en. Akta vänster nu också. Han är inte så skjuta! De vet att vi går dit, så varför ska vi ens pusha dit då? Ja, vi har loot som vi använder. Åh ja, bra spelat. Vadå förlorar? Vi har bara alltså 12 av 30 kvar. Jo, men de... Jag fick upp min AWP med snedpipa. Med snedpipa? Ja, där. Han är där, ja. På Discord. Jag vet inte om man vet vad Discord är. I alla fall. Men i alla fall. Det är en grej man pratar igenom och man kan in länkar och typ bara grejer och... Ja, men Skype, nice! Mycket bra! Aho! Ja, för annars kommer Whisperlord bara... Vi får ställa låtar om vi inte får veta vad du säger. Att kanske är bra om du får höra sig streamen istället. Så att det känns som att du får ingen chans att syva. Mänskott. Så att du får gärna komma in här. Men 40! Jag har fått out of lives i min nu så. Vet du vad vi gör? Jag har en annan plan. Vi tar ett plan i taget. Ja. Jag har 16 till på kvar. Jag bara dör bara så kör vi om. Men det kommer bara komma nya helhet. Jag bara dör bara. Vi bara dör. Det kommer bara nya. Bam. Nice. Nej, jag bytte vapen. Hade varit dyr. Jävlar! Göm dig. Spring! Spring! De hinner inte ändå, vad händer? Nej men vad fan är det här? Men vem är Lars Åke? Och varför är han med på listan till vår inflyttningsfest? Det vet du väl. Nej, Lars Åke. På banken? Ja. Han är ju självklar. Exakt. Ska ni också flytta ihop? Prata men, på Lars Åke. Eller någon annan av Nordeas många kunniga rådgivare. Vi guidar er hela vägen hem.
ska köra så lagligt här. Men alltså... Klockan är först jag gör. Grejen, den kommer inte röra sig någonting. Enda gången den gjorde det var nog när det var han som drog. Heter. Kanske vill ibland då. Då kanske... Nu. Jag ska åka med den här lastbilen. Nu kör du... Sådär. Men då kör vi... nu kan vi skippa vad heter köra. Hungry quest igen, tack. Vad ska vi då? Vi kör ett pot. Ändå tragiskt. Men på något sätt i alla fall. På något sätt. Kan man typ räkna ut att. Alltså håller man på med droger eller vad. Ja, vad var det nu var med någonting. I alla fall. Det är inte vad jag ska lägga mig i. Men. Det är. Jävlar ska vi in här. Oj, det var han, vad trevlig! Kolla vad han sitter och svimmar här. Spelar Rainbow. Under markisen för han kanske fått 10 ace på raken. 10, yeah, jag fick typ 10 en gång. Jävlar, nej! Fienden där uppe. Nej. Jävlar. Hej då, ban. Robba, jag hatar dig! Jag vill inte ha mig i mitt team. De får inte ha mig i mitt team. Men så dalar jag. Typ carryar de här team. Bara, ja. Är vart? Bollen. Jaha. Men tryck upp det då. Helvetes boll. Mål. Nu mål. Hej då boll. Jävel. En ambulans som gör brott. Ah, ja. Blue flash. Vänta. Vad fan? Baby. Baby, baby. Det är farligt. Det är bra. Här. Eller? Här. Det här. Jag fick han. Oh, jag fick han i facet. Oh, vilket face! Nej. Nej, men vad fan. De är så fucking pinsamma. Ja, de är så jävla skämmiga. Pistol är det mot. Beamen. Vad helvete sa det pej? Ah, sorry, sorry. Nu är det klart som inte skända. Bara lägg kniven. Men jag tänkte väl. Jag tänkte bara, shitan, det kan inte vara han. Bra. Jag tänkte bara, vänd dig om en annan sån stian.
Kan jag hoppa upp? Här droppar jag en torr. Ja, Norway. Ja. Jag håller med dig. Ingen som har gjort drick vatten än. Nej. Hej. Jag kallar på dig. Jag kallar på dig. Okay. En boom boom. Tre månader mest. Högsta mest. Jag tar det sista! Gör det. Jag står stilla. Jag var bakom honom. Asså. Nej men asså, vad händer? Åh, förlåt. 15 seconds to go. Bra vinklar jag har. Nej! Två kvar. Bomb defused in 5 seconds. Nej, ah, dog där. Jag tyckte ska... Jag dog precis då. Vad säger jag bara? Jag satt mig på ett ställe riktigt mot dig. Hej då, Robba! Vad händer då? Jag backar lite väl för långt. Jag märkte det! Brinner i bil, tror jag. Nej. Ja! Det är bara att min hjälp! Leffe, backar du eller ska jag backa? Okej, du backar, tack. Jag vill köra. Nej, inte mig! Ja, men vi fötter ner, men vi älter! Nu är chansen! Nu kommer kämtet! Vadå kämtet? Chansen då? Ja, nu kommer kämtet, tror jag liksom. Åh oh, jävlar! Jag står inte på rompan. Kom ihåg, hamna i mitten av banan så blir det bra. Nej då! Var är läffen? Jag behöver han! Nej. Där! Nej. Och någon satt flyger. Någon. Åh! Oh. Jag åker bara runt här, vad händer? Du ska ut, Roma! Du ska ut, Roma! Ingen annan! Nej! Det är jag! Tackar! Sprang om mitten neråt. Sådär, snyggt. Ja. Inhuman reactions. Men gud dom! Där. Ja. Tror jag. Varför inte det? För att endast på mitt andra account. Varför då, ju? Jag förstår inte. För det är så, ju. Förstår du nu? Ja. Ta bort Vertigo och sök igen, ju. Alltså, det gillar jag, tror du. Det gillar jag. Just nu tror det blir väl tre timmar. Treka timmar. Jävla gubbe. Du hörde Leffe, va? Ja. Robo, du får komma in i bilen. Bli bilen! Abbe, bilen! Men för helvete! I bilen! Alltså! Ja då! Funkar inte. Robban checkar in invite till dig så att det är lugnt. Gasa, Robban. Robban, gasa. Måste återställa GTA och Fire. Nej, måste du. Det var så fan inte bra. Nu. Men alltså, nej! Han åkte!
Hur vet han det? Nej. Jag tar det en nulung sommar, ja. Och då är det som sagt så här, ja, att när du använder CS, utropstecken CS, då kan du bara använda det när du använder utropstecken SR och YouTube-länk. Var det lättare än så? Så kör vi! Han klarade inte! Han gjorde det, han hade också... Jo, men jag svalde helt uppe. Han svalde inte, han... Han fick ta vatten. Jag körde ut.